De är rädda. Ja, det är rädda att ta konflikter. Men ja, rädd för konflikter eller rädd för att reda ut en situation som är så känslomässigt svårhanterlig som den historia som jag berättar om, hur jag kände mig inlåst och instängd och övergav då en familj med 4 små barn. Alltså det skulle inte hända på samma sätt idag, tänker jag, där vi nu har en annan kultur, en annan tradition med gemensam vårdnad och sådana saker. Där har skett stora förändringar. Jo, men det håller jag med dig om, att det har skett en mognad. Ja, visst. Männen är mindre rädda att ta i de här frågorna idag. Det tror jag du har rätt i. Ja. Jag skulle nog inte ha bjudit upp dig då, men jag skulle kunna tänka mig att bjuda upp dig idag. Vi prövar ikväll. Ja. Ja, kanske det. Ska vi fortsätta själva samtalet? Det sitter kanske personer i rummet som tycker att du kan gå vidare på det. Men Björn, jag tänkte på en, du fick aldrig svara mig på det här med hur sanningsenliga vi har varit då. Och det, jag instämmer i det som Clarence säger om att det är ju en egen berättelse ändå. Det blir aldrig något annat. Men det som jag har brottats med och försökt att göra, det är ändå att ta upp och ramsaka mig själv i sådana här frågor som typ att jag, när jag var på Expressen, som ju inte var mitt bästa jobb, det var mitt riktiga misslyckande. Och det var för de som inte minns, alltså du hade varit på DN och sen så kom du till Expressen. Expressen håller på att gå neråt, det är kris på det företag du kommer till och du ska gå dit för att rädda Expressen. Ja, och jag tycker det är oerhört viktigt då med etiken och då säger jag nej en natt när nattredaktionen vill gå ut med att Gudrun Schyman är alkoholist och hur hon har svinat ner på olika ställen. Och jag säger inte, ni får inte göra det förrän hon har fått kommentera, och vi fick inte den kommentaren. Det var en sån där riktig konflikt och väldigt svår situation efteråt, inte minst. Mm. Men den försöker jag ändå vara, för att ta ett exempel, den försöker jag vara mycket ärlig med hur jag ändå jobbade, tänkte och samtidigt var oerhört knäckt över när hela redaktionen nästan gick på mig nästa morgon med att jag bara hade gjort totalt fel. Och när du bedömde idag, tyckte du att du kan du fortfarande vara stolt över den Kristina som stod upp där mot redaktionen? Ja, jag är faktiskt det. Och det får de väl säga vad som helst på fortfarande, mina dåvarande medarbetare. Men jag tycker att jag följde min etik, publicistiska etik. Sen var det ju synd, det är alltid synd om man inte får vara först med. För sen hade nämligen Rapport, det var det som var den riktiga skandalen då, i min synpunkt sett, att Rapport hade det på morgonen. Fina tv, ja. Mm. Men det här aktualiserar en fråga som du var inne på också, Clarence, det här med, alltså, det verkar som ni båda två har tagit väldigt stort ansvar vad det gäller era yrkesroller. Och att ni har varit väldigt ansvarstagande som chefer. Ja, alltså inom mitt område så är ju etiken också väldigt betydelsefull, och respekten för människor och hela den förändringsprocessen där man har försökt att upphöra med förvaringsideologin och stänga in människor och lyfta fram människor som har liksom försvunnit in i mentalsjukhusvärlden och ger dem ett anständigt och drägligt liv. Det drivs ju av en etik, alltså, och en känsla för människovärde. För det var väl det som var, så att säga, har varit en av dina stora insatser, att du öppnade upp institutionerna. Du hjälpte till att bryta sönder, att få dårhuset att bli ett riktigt sjukhus. Ja, kan man väl säga. Och jag sa då när jag arbetade med den här processen på Gullberna sjukhus i Karlskrona, att här kommer det att bli ett universitet. Det ser ut som ett amerikanskt universitetscampus med olika
utbildningsenheter, och det är precis vad det har blivit. Men det tog mycket längre tid än vad jag trodde. Men det var utvecklingen, och vi gjorde då öppenvårdsenheter, och vi flyttade ut människor som hade suttit åratal på den slutna vården. Och bara en sån sak som att det var avdelningar för bara kvinnor och avdelningar för bara män. Och för att kunna genomföra den så kallade sektoriseringen så måste vi blanda könen på avdelningarna och skära ner vårdplatserna. Och det var en av de stora fackliga striderna som kallades i Karlskrona för könsblandningen. Vad ska det bli av könsblandningen? Det är också en sån här fråga som visar hur stenålders det var i den här tiden. Det blev en väldig förändring, och man hade oerhörda fantasier om de orger som skulle utbryta när man så att säga blandade könen. Och det var mycket fackliga förhandlingar som blev rent dråpliga i det där sammanhanget att genomföra. Jag tycker också att man kan svara på ett annat sätt där, och det är att jag upplever när jag läser om dig och vet vad du har gjort och det jag har sysslat med, så finns det ju något av, det är lite patetiskt nästan, alltså, men det finns några folkbildare i oss på något gammaldags schysst sätt fortfarande, tycker jag. Ja. Och att vi vill vara med och bygga samhället och föra utvecklingen framåt, och för min del då i medievärlden, att medierna som jag har jobbat med skulle vara angelägna och relevanta, och helst skulle de då också vara sakliga och ibland opartiska när det fanns anledning verkligen att understryka det. Och det där gör också att mina döttrar, de tror inte riktigt på mig när jag säger att jag har aldrig tänkt i karriärtermer, och kanske inte ni gör heller. Men så, jag känner det så, jag har inte det. Och jag tror att det hänger ihop med vår... Vad har drivit dig då? Om inte, vad är det som driver... det är det här. Jag tror 40-talist och utvecklingen då i början på 60-talet och 70-talet, som var väldigt mycket samhällsbygge om man ser det i stort. Där ville jag vara med mer än att göra karriär. Sen kom jag att bli chef, men det var jag inte från början, och jag tänkte inte så om mitt liv. Men känner du igen det där, Clarence? Absolut, jag känner precis igen det, fast att, som jag sa, vi har levt i skilda världar, inte sant? I min värld så kan jag ju peka på att det var en punkt i livet där jag var färdigutbildad psykoanalytiker, samtidigt som de här, vad ska vi kalla, samhällstillvända strömningarna kom. Och då ställdes jag i valet att krypa in i en privatmottagning och ha patienter som mumlar drömmar på en soffa, eller använda mina, som jag tyckte, väldigt betydelsefulla kunskaper i en samhällsinsats. Och det var i det sammanhanget som Luleåprojektet dök upp, och jag hade då möjligheten att bearbeta vad man skulle kunna kalla för psykiatrisk jungfrulig mark. Därför att i Luleå fanns det ingen psykiatri alls. Alltså. Så då gick det att liksom starta från scratch och bygga upp visionen av en psykiatri mitt i samhället som skulle vara hoppingivande och inte skräckinjagande. Det var ett slagord som vi använde. Om jag tittar på, jag tror att många skulle kunna känna igen sig i detta, viljan att delta i samhällsbygget, och att det var ett mycket vidare engagemang som gällde allt från författare till psykiater, mediamänniskor till, så att säga, de flesta var med. Ja, även att gå in och jobba i offentlig förvaltning och så, tror precis. Jag var en del av det. En vilja att, så att säga, hjälpa till att bygga samhället. Ja. Men om ni tittar på era två fält, media på ena sidan och psykiatrin eller sjukvården på andra sidan. Har det blivit bättre eller sämre? Var ni en parentes i en utveckling som är över? Eller finns det... Hur ser ni, så att säga, på... För även om ni har mycket kvar att göra, så är det ändå, så att säga, i den meningen så finns det ni har gjort bakom er lite grann. Blev det så som ni hoppades när ni där stövlade in 62 år? Inte dugg.
Psykiatrin har ju, som jag ser det, blivit en knappologisk diagnostikmaskin med olika bokstavskombinationer som vars genes man liksom inte riktigt har klart för sig, men där man kan i detalj urskilja olika symptom som man kan rada upp och gå in med skattningsskalor. Oerhört främmande från min tanke att människan är en berättelse och att alla sammanhang, allting som en människa går igenom sätter sig i minnen, utvecklingspotentialer och annat. Och att träda i dialog med den enskilda människan är det betydelsefullaste, inte bara inom psykiatrin utan också inom all vårdverksamhet. Att maskinerna får inte ta över, för människan är inte en maskin. Och jag tycker att psykiatrin har gått alldeles för långt i den maskinella människosynen. Och bort ifrån det här med människans plats i den egna historien, berättelsen. Och det har att göra med att det ska gå fort. Men effektivitetsgrejen har trängt in även i sjukvården? Ja, effektivitet, quick fix, skattningsskalor etc. Och det blir ju oerhört mycket mindre individuell bedömning på det sättet. Så att jag tycker nog inte det har blivit som jag kanske hade hoppats, att den psykoterapeutiska andan skulle genomsyra psykiatrin. Jag tycker nog att det gäller både och när det gäller medievärlden. Därför att jag ser ändå en samhällsjournalistik idag som är mera avancerad och djupare till och med än på den tiden när jag var reporter i synnerhet. Mm. Det tycker jag är en förbättring och en utveckling som jag gillar. Sen är det ju så. Men det är inte många chefredaktörer idag som skulle säga nej till publicering av Gudrun Schyman. Nej. Nej, alltså sen finns ju den här, och framför allt den här väldigt individualistiska, det egofixerade journalistiken som är svår, va? Och som väldigt ofta inte blir med mina mått mätt relevant. Du tänker på typ... Alltså den här väldigt fixering vid personer, alltså enskilda individer kändis. På ett annat kändis. Ja, alltså journalistiken, även kan jag ju tycka våldsjournalistiken, alltså kriminaljournalistiken tycker jag också har blivit mycket blodigare och något som jag inte skulle understödja om jag satt som utgivare idag. Mm. Men som sagt, för mig är det är blandat. Jag kunde bli galen till exempel på valnatten när man vill veta hur går det i valet. Så hade de en bra valvaka, men så måste man liksom pigga upp det där lite med Christian Lok som är jättebra på spåret. Men varför ska han springa och fjanta sig med Jimmy Åkesson och de andra partiledarna? Va? Men tröstbordet, ja. Ja, tröstbordet var nog... Ja, det var klart över gränsen i min synpunkt. Men ändå vill jag säga att jag har inte anledning, tycker jag, att vara så kritisk mot min bransch, som jag får kalla det så, då, som du känner. Och det är lite, jag fick ju dessutom vara med då och börja när jag var 61 och leda SVT 5-6 år i en sån här utveckling som handlade om teknik i botten, men som handlade om oss alla. Hela vårt liv påverkas ju ändå av den här tekniska utvecklingen. Där fick jag faktiskt vara med och styra och ställa igen.